nu har vi Karda, vår ulltott, och nu ska vi ännu fortsätta behandla den till garn så att vi sen ska kunna sy kläder, väva tyg eller sticka till exempel och sen sy kläder av det. Till det behöver vi en sån här slända. Det här är ett jättegammalt verktyg som människan kom på när de tänkte sig att det tar ganska lång tid att snurra garnet så här för hand. Men man kan nog göra det också. Då tar man i ändan på den här ulltotten och börjar snurra mellan fingrarna samtidigt som man småningom drar ut några fibrer i taget. Så kan man få en ganska stark tråd. Men nu ska vi närmare se på hur man gör det med den här sländan. När man spinner med slända så måste man komma ihåg att man alltid måste snurra den åt samma håll. Annars börjar garnet snurra upp sig. Om du har en slända där det redan finns lite tråd så är det lätt att fortsätta på den. Bara att spinna den här ulltotten ända till slut. Och sen sätta på den följande så att de går lite omlott så där. Det gör ingenting fast den där tråden blir lite ojämn ibland, för att oftast så dubblar man den här tråden. Då sätter man alltså två trådar på varandra och då brukar det jämna ut sig sen sist och slutligen ganska bra. Nu drar jag alltså med ena handen och håller emot med andra handen så att det inte kommer för mycket ull och låter den där sländan falla neråt. När jag har så här mycket tråd här så måste jag emellanåt snurra upp det som jag har där på sländan och snurra fast den här tråden som jag har gjort. Det lönar sig att göra det ganska ofta. Man kan också spinna så att man står eller till och med går samtidigt, men det går att sitta också ganska bra. Så är det bara att fortsätta spinna och hela tiden se till att sländan faktiskt snurrar åt ett och samma håll hela tiden. Annars börjar garnet snurra upp sig eller så brister det du håller på med. Och så snurrar vi upp den igen. Här i sländans ända finns det en liten krok och runt den kan man bra snurra det där garnet några varv så att den hålls på plats. Hålls stadigt och inte faller av.